Då har vi lagt upp läromedel. Vi har visat hur vi skapar uppgifter. Och sen kanske vi behöver ett prov för den här kursen. Det är vissa områden av kursen vi inte kan testa på annat sätt än ett prov. Och här har vi väldigt många möjligheter. Jag har gjort ett prov som heter hjälpmedel och jag kan visa hur man lägger upp ett prov. Men här är det egentligen bara er fantasi som sätter gränserna. Jag klickar på lägg till under rätt mapp. Jag väljer någonting som heter lägg till test med test 2.0. Och nu väljer jag att kalla den för provtest. Jag kan skriva en inledningstext. Jag kan välja om det ska vara en deadline på det, att de har en viss tid. Och jag kan välja vilken typ av bedömning det är. Nu väljer jag godkänd, icke godkänd. Och jag väljer att inte... Jag väljer vilken nivå, 50%, då är man godkänd. Under det så är man inte godkänd. Och jag kan välja att lägga till det i betygsboken. Och så klickar jag på spara. Nu har jag ju inte talat om vad jag ska testa. Så att jag måste ju lägga till frågor till testen. Så jag klickar här. Och här har jag mycket att välja på. Antingen eller, flervalsfråga, kortsvarfråga, öppet svar och så vidare. Jag har gjort tidigare en test som heter hjälpmedel med en flervalsfråga. Så jag visar hur den går till. Då skriver jag in frågan. Och sen måste jag ange svarsalternativen. Och här kan jag välja hur många alternativ jag vill ha. Om alternativet är rätt. Jag väljer tre alternativ. Och jag talar om att svarar de gul, då är det rätt alternativ. Och så väljer jag spara.